Vakna med The Voice. Vi har som sagt under hela den här morgonen pratat om skolmat. Mm. För att ungdomarna får bara i runda slängar 40 spänn har vi hört talas om för att handla då på närliggande ICA eller restaurang eller vad det nu kan vara för någonting. Till något rabatterade priser då. Ja, exakt. Men på de skolor som saknar skolmatsal då. Exakt. Annars är det väl som förr, en kantin, lite ris och lite kött. Ja, det hoppas jag. Eller? Ja, men det hoppas jag. Äter det? Apropå det här kan man ju inte riktigt rå för, men på min... där jag gick gymnasiet i ettan. Jag gick ett år i Enköping innan jag flyttade upp till Sollefteå och gick på skidgymnasiet där. Då jobbade en man som hade sjukt mycket vårtor i skolbespisningen. Det bara kändes så här, inte rätt kille på rätt plats kanske. Du blev ingen hungrig. Sen kan man inte då för det, att man har det kanske. Det är ju jättesorgligt och tråkigt. Men han använde handskar. Jag kommer inte ihåg om han hade handskar. Det var bara liksom så här, det var väldigt mycket vårtor. Inte så aptitretande. Över hela, du vet, ansikt och händer. Och så man bara så här, och han står och lägger upp min mat. Du, var det, när någon tappade brickan i din skola, var det applåden då alltid? Självklart. Självklart. Det känner du till? Nej. Jo. Nej. När någon tappar brickan. Nej. Så hela skolmatsalen. Bravo Björken! Nej, nej. Som i min skola så drevs man av rädsla. Ingen vågade tappa några brickor där inte. Men om man nu gjorde det, någon måste ha gjort det. Det gjorde man inte. Jag stod och slog vad med några att jag vågade släppa ett glas fullt med mjölk i... De bara, du vågar inte. Jo, jag vågar. Jag vågar inte. Det de såg som inte jag såg var att en skoltant, mattant, stod bakom min rygg. Ja. Så jag bara... Hon bara, Det var inte jag. Sure. Oh, ja, vad skriver de in då? Vad får kidsen för 40 spänn igen? Det har varit mycket McDonald's och kebab. Sebastian Falkenberg skriver så här. Jag hade tagit med mig mat hemifrån, sparat de 40 kronorna man fick. Varannan var tredje dag ungefär. Och sen gått ut och ätit något lite dyrare som thai eller Jensens böff här. Vad skriver han här? Någonting sånt. Okay. Gustav Holmgren skulle dra till IKEA och köpa korvar för hela slanten. Då får han ju 8. Eller fem... Många korvar. Ja, för många korvar. Men vadå dra till IKEA? Det har man väl inte tid med på en lunch? 8 korvar får han nu. Örat här. Men han kanske är oansvarig. Han kanske skolkar. Ja. Jo, men du hinner ju springa dit om du ligger nära säkert. Jo, men ofta man bor nära och går plugget nära IKEA. IKEA-gymnasiet. I min skola kunde vi ha så här 2 timmars lunch. Va? Ja, men vi hade jättekonstigt. Ja, det var ingen bra skola. Men om du hade håltimme kanske förknippat med lunchen då? Nej, jag hade bara jättekonstigt schema. Vi hade ju så här 3 timmar bild. Oj. Men tar det 3 timmar och rita en jävla boll? Nej, det gör inte. Men rita något annat då. Rasmus skulle ha köpt 40 tuggummin för pengarna, för då har han något att göra på lektionerna. Istället för att plugga då? Absolut. Rasmus Eriksson, uthängd här och nu. Tack för det. Rickard Tholén skriver att han hade köpt ett nudelpaket och behållit de 37 andra kronorna. Ja, men det är det. Får man behålla cash? Kan man får man tillbaka som man köper för 20 spänn? Får men, du då 20? När jag gick så hade vi ett sånt här häfte. Och då hade man så här 5, 10, 20 och så vidare. Som man skulle och så vidare. Kunna använda som. Ja, precis. Så då kan jag köpa någonting för 30 spänn och så har jag bara kvar allting annat. Just det. Hur nice som helst. Jag gick som sagt distans. Så att, jag hade rätt bra. Det var ingen som hade koll på dig? Nej. Jag hade knappt koll på mig. Nej. En annan sak vi måste avhandla bara så här lite grann, för att vi börjar känna nervositet redan nu i studion, vet jag, för på torsdag då står han här live i studion. 50 Cent! Yeah! Stort. Är det coolt? Jag tänker vara så jävla stenhård mot honom. Jag kommer bara så här, bara vara helt sval. Som att det är everyday nothing. Jag vet, du kommer springa runt här som en liten iller och vilja ta bilder. Ja, säger man Mr. Cent när han kommer? Hello Mr. Cent? Welcome Mr. Cent? Ja, vad säger vi? Eller 50? Inte. Gud, det är sånt här vi borde tänka ska på. Vi köpa en sån här center till honom? Men... Du vet, en chokladrulle, du vet, med chokladcenter. How many center du gör? Live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice.